Så. God morgon, bloggen. Nu har jag vaknat. Jag mår så dåligt, gör jag. Vänta, jag måste göra så här. Jag måste ha någonting att luta emot. Jag mår asdåligt idag. Och bara bli jättesjuk. Det är så jävla drygt, är det? Fy fan. Jag har sovit som ett jävla... Som en hoper gaseller har sovit i natt. Och de kan inte sova, jag lovar. Jag har sovit hur många timmar som helst, men jag har vaknat hela tiden. Jag har bara velat gå ut och lägga på balkongen för att jag har varit så jävla kallsvettig. Och feber. Det är ett jävla hittepå. Så missade jag min tid. Jag skulle vara inne i stan i 10, men det missade jag ju väl, givetvis. I alla fall, nu ska jag försöka gå och göra lite frukost. Och så ska jag försöka ringa Ted och se vad han gör, för att jag orkar inte sitta hemma hela kvällen. Det är så jävla tråkigt. Jag måste täcka på mig. Skönt! Men jag får bloggen. Vi får se senare. Det kanske blir ett blogginlägg med Ted också. Om inte alls sitter och spelar sitt jävla Skyrim-skit hela dagen och kvällen. Skyrim var värdelös verkligen. Nu blir frukost. Så har vi bloggen.